Vill ni kommentera bokslutet för 2015? Har ni några speciella synpunkter på det som helhet? Ja, absolut, så är det ju väldigt, väldigt roligt att arbetslösheten sjunker. Att satsningar på utbildning inom vårdsektorn och så ger resultat. Vi har ju nu regionens lägsta ungdomsarbetslöshet. Det tycker jag är väldigt roligt för Kungälvsborna och våra företag. Anders, har du något att lägga till? Ja, alltså, jag har inte direkt några synpunkter på verksamheterna, men att jag noterar att ekonomin inte hänger med. Jag noterar att vi ökar vår skuldsättning och våra borgensåtaganden och samtidigt så har vi minskade överskott och det är inte bra. Alltså det var en av de första sakerna som den nya majoriteten gjorde 2015 efter valet. Det var att faktiskt inte enbart fokusera på ekonomi utan också titta på vad är det för behov vi behöver inom äldreomsorgen. Så där ändrade vi överskottskravet och tillförde då en förstärkning inom äldreomsorgen. En jättesatsning på kompetensutveckling och minskade barngrupper i förskolan. Och ökad kollektivtrafik. Inte bara siffror utan också balans mellan kvalitet, ekonomi och behov. Vad har du för kommentarer till det, Anders? Delar du den uppfattningen? Nej, alltså det som bekymrar mig är att man kan satsa på verksamheterna, det ska man göra. Men man måste ändå se till att man har, ett överskott. Det går inte att fortsätta så här några fler år. Ett år, det går säkert att få till det på det här sättet. Men det här är inget långsiktigt sätt, så här kan vi inte ha det några fler år. Vi klarar inte balanskravet enligt kommunallagen, utan vi har ett underskott med oss inför framtiden. Och det hade kunnat börja oändligt mycket bättre. Ja, och jag är ju väldigt glad att faktiskt, det är ju ofta så här när det är valår och så tar man i lite grann. Och om man tittar året efter de tidigare valen så har det alltid varit minus. Och detta är första gången på ja, 10 år som det faktiskt är plus 26 eller 27 miljoner då efter ett valår. Och det är inte hela vägen, det är bara 65% av det ekonomiska målet, men det är ett plus. Det som är skillnaden nu mot tidigare är att vi lånar så ofantligt mycket mer pengar och att vi går i borgen mycket mer än vad vi gjort tidigare. Och då måste vi ha ett större överskott. Och den situationen har vi inte haft tidigare, att underskottet sjunker samtidigt som skuldsättningen ökar. Det är en väldigt farlig cocktail som kommer kunna ge en taskig baksmälla längre fram om vi fortsätter på det här sättet. Ett år kan man hantera, men vi har väldigt mycket att ta igen nu för 2016. Det har vi verkligen, och det är därför också vi måste investera. Nu når vi inte våra investeringsmål. Vi skulle investera närmare 600 miljoner, det blir bara dryga 300 miljoner. Och vi kommer att behöva låna för att bygga äldreboenden, för att bygga skolor. Men då krävs det, precis som Anders säger, höga resultat. Så 26 eller 27 miljoner som det blev, det är inte tillräckligt. Vi måste öka resultaten, så där är vi helt överens. Kan ni tillsammans vara överens om några positiva saker som genomfördes och hände 2015? Får jag börja? Absolut. Det är roligt att gamla processer äntligen börjar på och synas på riktigt. Att det är roligt att det byggs. Det är jätteroligt. Att det byggs i centrum, att vi har ett bra centrumarbete här som fortsätter, det är vi helt överens om. Det är bra för Kungälv och bra för Kungälvsborna. Det är jättebra också att vi är överens i huvudsak när det gäller hur vi ska ta oss an utmaningen med alla flyktingar som kommer till oss. Och jag tror vi är överens om att Kungälv är en fantastisk kommun. Där håller jag helt med. Det är otroligt roligt att vi har fått fart på byggloven. Vi slår ju all time high med över 400 nya bygglov. Det står byggkranar överallt och vi kommer att nå vårt mål att gå från 300 planerade till 500 bostäder varje år hela perioden. Och det behövs ju. Vi har över 10 000 i kö för en hyresrätt. Jag är också väldigt stolt att tillsammans med Anders och de andra partierna se de nyanlända i den internationella krisen vi har som en tillgång, alltså ett sätt att öka tillväxten i Kungälv. Så vi måste bygga det vi gör och ett par hundra lägenheter till för att inte ställa grupper mot grupper. Och det är vi helt överens om. Den stora utmaningen vi har framför oss är ju naturligtvis att inte göra som tidigare regeringar har gjort i det här landet i många decennier, utan faktiskt få människor som har kommit hit i utbildning och arbete snabbt. Kan ni också vara överens om några speciella utmaningar kommande år? Ja, detta är den viktigaste tycker jag. Integrationen? Ja, alltså, den är jättestor. Alltså, som det är precis just nu så får vi ungefär statsbidrag för 250 miljoner. Och det här är ju en siffra som kommer att sjunka. Den kommer försvinna helt om några år.
Så att det är det som är den riktigt stora utmaningen. Hur ser vi till att de här människorna levererar pengar till oss, till vår gemensamma välfärd om 3 år? Det som är bra med de nyanlända, det är ju att de har ganska låg genomsnittsålder. De har låg genomsnittsålder. Det är många unga som kommer. Och kan vi utbilda dem inom vården eller till platssättare eller till vad det nu är som behövs inom fordonsindustrin som går väldigt bra. Ja, då är de med och bidrar och då får vi en annan, så att säga, kvot när det gäller att man faktiskt som generationer klarar att ta sina egna kostnader. Så på det sättet är detta en fantastisk tillväxtmöjlighet. Och är det någon kommun som klarar det så är det ju Kungälv. Vi har ju den lägsta arbetslösheten i regionen och nosar de där Stockholmskommunerna i baken.